Det är fortfarande ganska mycket anspänningar i omvärlden och börsen skakar ju. Men vi har nu en period där börsen har gått ner från årsskiftet och man måste någonstans börja blicka lite framåt. Det här är ju ett läge för den som är långsiktig. Så kan man i alla fall börja kika lite på en del bolag som nu handlas till ja, med ganska höga direktavkastningar. Om vi ska börja med lite utdelning. För det är det jag tänker att vi ska kika på i det här klippet. Men först bara, innan vi går in på utdelningslistan. Här har vi svenska börsen. Blått är Stockholmsbörsens OMXS30-bolag. De har stått emot bäst om man ser till de övriga listan på Stockholmsbörsen. Värst har det gått för de minsta bolagen. First North, det är den här limegröna linjen. och Man är ner ungefär då 25 procent sett ifrån årsskiftet. Och det består av alla bolag då på First North. Men eh, OMXS30-bolagen står emot ganska väl. En del generella large cap-bolag är faktiskt ner ganska mycket också. Det är den här mörkblå linjen och även mid cap-bolagen. Small cap-listan står emot ganska väl. Men det här är ju alla bolag då uppdelat i olika listor, så att det blir väl mest generaliseringar. Vi kan ju se att alla är ju ner på sin helhet då, någonstans 15-25 just nu då sett ifrån årsskiftet. skakar ju ganska mycket både neråt men givetvis studsar uppåt en del också så att det här kan ju ganska snabbt förändra sig. Men givet att vi hade ett ganska bra 2021 där bolagen faktiskt levererade äntligen fick lite återhämtning efter covid och nu då har levererat bokslut där vi har fått en föreslagen utdelning så ser det ju faktiskt ganska attraktivt ut när man kollar på aktierna med högst direktavkastning. Och det här just nu, när jag spelar in det här på fredagen 11 mars så är det den här listan som aktierna som ger högst direktavkastning. Även här slår det ju ganska mycket från dag till annan beroende på om det studsar uppåt eller faller neråt. Men i topp här uppe just nu så hittar vi faktiskt gruvbolaget SSAB som har en direktavkastning närmare 10 och detta är deras ordinarie utdelning. Nu är det förvisso då ett bättre läge efter att det har varit ganska dåligt tidigare än 2021. Men det är den utdelningen man har föreslagit här nu då i samband med bokslutet. Och än så länge har man inte meddelat någonting annat att omvärldsfaktorerna skulle påverka att man inte kan upprätthålla det här. Även oljebolaget TTS Oil har en hög direktavkastning. Där är det en extrautdelning. Jag har med i listan här för den som vill studera. Så ser man att det är en ordinarie utdelning och det betyder mycket lägre. Utan man gör lite extra här nu. Det är ett gäng andra bolag som har det så. Profilgruppen, Wise Group och lite andra också. Har en extrautdelning efter att det faktiskt varit en ganska, ett ganska bra år 2021. Men några av de här stora stabila bolagen som vi vanligtvis brukar klassa som utdelningsaktier handlas ju även här och just nu till väldigt attraktiva direktavkastningsnivåer. Banker brukar vara sådana. Eh, Swedbank Nordea hittar vi här kring 7,5 närmare 8% i direktavkastning. Nordea har eh, ordinarie utdelning. Det är ju i Euro, så här är det liksom enligt senaste eurokursen. Även här rör sig både aktien och euron mot kronan. Då. Swedbank också kring eh, 7,8%. Storutdelaren Volvo, som brukar vara en väldigt populär utdelningsaktie, i och med att de båda haft en ganska hög ordinarie men också extrautdelning under de här senaste åren. faktiskt. Någonstans kan man börja fundera på om det där verkligen är en extrautdelning eller om man snart börjar förvänta sig det där som en typ av ordinarie. Men i vilket fall då handlas ju kring 7,5% just nu då i direktavkastning vilket är väldigt attraktivt efter att vi har sett de här kursnedgångarna. Och alla de här bolagen än så länge har utdelning en gång per år så den kommer att trilla in här nu den här utdelningen per aktie under april-maj. Du ser här X-dag, det är ju senaste dagen, den, eller dagen då den handlas exklusiv utdelningen. Ofta brukar utdelningen sen då trilla in ja, med två, tre bankdagar efter just den där X-dagen. Några eh, har ju lite fler utdelningar per år. Eh, Betsson eh, är ett sånt bolag som också har 7,2% i direktavkastning, väldigt högt. Men har ju splittat upp då, så hälften kommer ungefär nu, eller lite mer tror jag. Under våren och sen lite mindre under hösten. Men det är ganska många av de här stora stabila bolagen eh, som vanligtvis inte är uppe och handlar på så här höga. Hexbol till exempel, 6,5% i direktavkastning. Eh, brukar inte vara eh, hur mycket de handlar. Så även Electrolux, ganska hög direktavkastning. Boliden, trots att man har haft en ganska god kursutveckling. Både SSAB och Boliden är ju aktier som har gått upp under det här året. Som faktiskt har haft en ganska bra start. Metallpriserna har ökat, vilket har ju då gjort att gruvbolagen går väldigt väl. Men trots detta handlas man till en ganska stark direktavkastning. Den som letar efter utdelningsaktier behöver ju också blicka lite längre än bara det här årets utdelning. Vi vet att det är ett nollsummespel. Så de där 5-25 kronor per aktie som SSAB delar ut, aktien kommer att falla med unge pre, uh, ungefär det, detsamma värdet. Så det är ett nollsummespel här nu. Men eh, man får ju fundera lite framåt då, vilka bolag kan gynnas av det här klimatet vi befinner oss i? Och vilka kan fortsatt dela ut ganska gott under många år framöver? En del av, av de här på listan är ju historiskt starka utdelningsaktier som har haft en hög utdelning under många år. Fortsatt ha en hög nu men bara tack vare att kursen är ner ganska mycket handlas till ganska attraktiva nivåer. För den som är lite nyfiken också så har jag här längst ut totala utdelningsbelopp. Volvo är ju en av de största utdelarna på börsen. Ungefär 26 miljarder svenska kronor ser ut att delas ut ifrån Volvo. Även bankerna, Swedbank, Nordea framför allt, är också stora utdelare. Nordea är ju ett nordiskt bolag, eller rättare sagt finskt bolag numera. Så man kan väl inte säga att alla de där tillfall är svenska aktieägare, men det är vad bolaget delar ut i alla fall totalt sett. Så det finns en hel del att fundera kring i ett sånt här anspänt läge när börskurserna är ner. För den som blickar lite framåt och funderar på om jag ska ha lite utdelningsaktier i portföljen så finns det just nu ganska många spännande. Vill man studera listan eh, ännu mer så kan man ju göra det i blogginlägget som tillhör. Där uppdaterar jag också tänker jag just nu löpande för det kommer att hända ganska mycket med kurserna framöver. Och det är ju någonstans kring april, maj som vi ser att X-dag är där faktiskt då utdelning trillar in på kontot eller strax därefter. Så några tankar kring utdelningsaktier och läget just nu. För den som eh, håller månadssparandet uppe och kanske vill öka på lite finns det en del intressanta aktier att kika in. Med det sagt, lycka till! Vi ses framöver.